Täby kommun har ett pilotprojekt under 2 veckor tillsammans med några matbutiker runt om i kommunen. Där vi provar att ha mat och plastpåsen istället för plastpåsar för att plocka frukt och grönt. Poängen är att använda påsen 2 gånger. Först här i butiken som påse för frukt och grönt. Och sen ta med den hem och använda den igen till att sortera matavfall. Det går åt otroligt mycket plastpåsar varje dag. För att man ska dela upp frukten liksom i påsar, vi ska väga i kassan. Så att kan vi få bort det så vore det toppen.